och välkommen till vloggen. Idag ska jag leta efter verktyg och verktygslåda. Jag får lite hjälp också. Ja, du vill ju skapa din egen verktygslåda. Så då åker vi och skapar den. Vi ska visa sen om jag kommer ihåg varför. Men häng med! Ja. Vi tänkte åka till Biltema. Det kända blåvita bilvaruhuset som inte är sponsrade. Nej, vi är inte sponsrade. Det är duggande. Ja. Ses vi där? Ja, ska vi in och kolla vad de har. De har något bra som duger till bra pris. Reparationskit. Ja, det måste man väl nästan ha i majorslådan. Ja. I det här och sen ett spett. Klarar du det? Ett spett? En slägga kanske. Okej. Då har du alla tre verktyg du behöver. Ja, vi tar och börjar med den i alla fall. Whoopsie daisy. Ja, nu är vi klara vid Biltema. Så nu ska vi väl åka hem och vi gör en haul helt enkelt till er. Precis. Ja, sammanfattning av shoppingrundan då. Kniv. Här är då en låda vi ska fylla. Kniv, en vanlig kolstål. Det är en sån enklare verktygslåda utan lock. När man bär det på mitten. Mycket enkel och bra sak. Gaffarino fixar allt som vi redan berättade innan. Lägger vi i lådan. Här. Biltemas. Eller... svart eller blåvita företaget som inte sponsrar då. En sån skruvmejsel för allt. Den har en sån här grej här. Inte kommer in om man inte petar bort. Så. Lite plupp. Man en skruvmejsel. Så har man massor med olika. Man kan skruva. 63 delar. Lägger vi den i verktygslådan för framtida bruk. Åh, en mäterigrej. Ja, det gick. Hur lång var den då? 5 meter. Mäta, mät. Jaha, det var autospärr. Det är tum och millimeter. Och då autospärr? Ja. Jag trycker på knappen så suger den in. Men dra ut så här utan att trycka på någonting. Så är den låst i alla fall. Det brukar vara så att man får dra ut och sen trycka in spärren och sen släppa. Men det är så modernt nu för tiden. Titta, en minisåg. Den kan man använda till såga med. Tror jag, bestämt. En sån man fäller ut och så fäller man in. Nej, där. Så. Och så ser jag att det är vassa, vassa taggar. För att såga saker. Såg, såg. En tångelitång. Den här tången är ju en sån... ja, platt tång typ. Där kan man greppa det mesta. Jag gick inte öppna så mycket. Men
Det är ju för lite mindre grejer också. Det är inte till för så stora saker. Så. Och dessutom en sån tång för el. Här är en sån klippi-klippi. Klipp-klipp. Kan man ha när man skalar elkabel, klipper av små ståltrådar. Ja, lite allt möjligt. Man får ju vara försiktig, för en sån här liten tar ju inte för tjockt. Det läste jag inte. Det står säkert. Nej. På en del står det hur tjocka tråd som är max, beroende på material, om det är koppar, stål. Gjorde inte här. Det är lite skiftig. Lite skiftnyckel är alltid bra. Då behöver man inte veta om det är 8 eller 7 eller millimeter. Då ställer man bara in skiftnyckel. Det finns till och med en liten skala där, om det syns. Då drar man så här. Så är det då 10 mm, då ställer man den på 10. Så. Känns som sån här make-up när de visar pennor nära. Mm. Då kan man skiftnyckla om man vill. Det kommer vi till någonting som är bra. Vattenpass. Folk som sätter saker snett. Ett sånt här vattenpass kostar under 100 kronor. Och ni får allting rakt. Sätt inte saker snett. Det är också inslaget i lite plast. Dessutom har du magnet. Nej, det var inte tillräckligt. Så sitter den fast. Man har stolpe eller någonting med metall. Så behöver man inte hålla i vattenpasset. Och så den här grejen som också var med på kockbrunnen. Det var nära för wood burnings. Ser ni, det finns lite så här olika mönster och grejer. Ni kan ta fram och visa. Det är man ska liksom måla på plank. Eller måla, men bränna in mönster på plank. Och sånt. Skärbrädor. Ja. Allt av trä helt enkelt. Skräp. Små detaljer. Det här. Det ser ut som en sån skalpellblad. Har du skalpellblad? Vad ska du ha det till? Jag vet inte. Du får läsa instruktionen sen. Sen har man den själva. Den här. Här är en plåtbit som man kan bygga ett ställt av. Om man syns att den är utstansad där. Mm. Så viker man bara ner den där, så kan man lägga den här. Här är olika spetsar. Spetsig. Beroende på vad man vill rista in då. Här är olika mönster. 9 olika mönster. Så är det, följer det med en original här. Så, nu ser vi spetsar. En vinklad. Ja. Så. Och det sista av allt då är ju ett sortiment. En sortimentbag. Om man har lite lösa såna här, så kan man ha olika längder på skruv, spik och annat smått och gött. Så upptäcker vi, den här är lite flimsig flamsig. Men eftersom det greppar här, och det håller ju både fram och baksidan, eftersom den öppnar sig så här. Så det är inte så stor risk att ramla i sig när man bär den i alla fall. Nej. Ja, det var vad vi hade köpt den här gången. Vi kommer naturligtvis fylla de här lådorna, och vi har även saker i garderoben som ska i de här lådorna. Och rensas ur lite grann som vanligt. Men om vi får se dig i det här avsnittet tror jag ju inte. Men ett annat avsnitt längre fram så ska vi i alla fall skumma över att vi har fyllt de här grejerna. Så jag hoppas att ni har haft det lika trevligt som vi har haft det, och att vi ses snart igen. Peace!